Vad är det som händer då under den här separationen? Ja, det som man gör först är att råoljan upphettas så att den kommer i gasfas. Nu upphettar man inte riktigt så att all råolja kommer i gasfas, utan det kommer att finnas kvar lite grann. Och det är de delar, de fraktioner av råoljan som har då en kokpunkt som kanske ligger någonstans 400-450 grader och över. Så har man komponenter och delar av råoljan som är väldigt, väldigt, har en väldigt, väldigt hög kokpunkt, då är den fortfarande flytande och då tar man den vid sidan av. Sen så jobbar man vidare med de här olika ämnena som har kommit då i gasfas. Så råoljan upphettas så att den kommer i gasfas. Sedan kyler man sakta. Ner gasen i ett destillationstorn. Sådär. Och det är olika komponenterna då. I råoljan kommer att kondensera. Vid olika temperaturer. Och då är det så att det är det som man använder för att separera den här råoljan då. Så då tar man kanske ut de olika oljeprodukterna som har kokpunkter mellan den här temperaturen och den där temperaturen, så kallar vi det för smörjolja, eller vi kallar det för fotogen, eller vi kallar det för bensin eller diesel.